Nu går polisen ut och ber allmänheten om hjälp för att kunna återuppta utredningar av 15 olösta mord från hela Sydsverige. Kalla fallgruppen hanterar för närvarande omkring 130 olösta mord eller försvinnanden som antas vara mord. Här är några av de fall som fortfarande är olösta. Tommy Gripenhov, 49 år, mördades den 18 december 1991. Affärsmannen ska ha befunnit sig i en bil utanför hans kontor i Helsingborg när det utlöstes en bomb. Erik Axel Eriksson, 26 år, hittades död på marken i närheten av sin bostad den 31 mars 1992. Anoli Ojonen, 24 år, såg senast i sin bostad i Färjestaden den 19 september 1997, men har sedan dess varit försvunnen. Tarek Eldoki, 24 år, såg senast den 17 juli 2000 i Helsingborg där han skulle öppna en friskola. Han anmäldes försvunnen den 25 juli, men är fortfarande försvunnen. Jonas Ahlgren, 36, hittades död den 20 juli 2002 i Eslöv. Han hade utsatts för kraftigt våld i sin bostad och avlidit på grund av skadorna. Eva-Marie Strandmark, 29, hittades livlös efter en brand som polisen tror var anlagd. Hon hittades död den 30 juni 2004. Ardivan Samir, 15, sköts ihjäl den 1 januari 2012 i Malmö. Pojken hittades svårt skadad och avled senare av sina skador.